Och sen har vi Redwood Pharma. Han satte jag en trea förra gången. Jag sa att jag är något lite mer positiv. Det var ju den 5 november här borta. Jag är något lite mer positiv, framförallt om vi ser att den här nivån i form av primärtrenden och den här stigande stödlinjen, om den kommer hålla, så är det goda chanser för att vi ska få en uppgång. Vi fick en uppstuds. Här tog det stopp. Vi är på samma nivå som det tog stopp den 5 oktober. Men sen bar, jag kan säga, det var ju en ganska rejäl uppstuds om man tittar i procent då. Men sen har det burit av söderut och nu har den här stigande kanalen, golvet i den, har punkterats. 200 dagars glidande medelvärde och även den här stigande stödlinjen som vi hade tidigare. Det innebär att jag har sänkt Redwood Pharma till en tvåa. Och skulle vilja se att de här nivåerna, korta medelvärdena och primärtrenden återigen återtas. I annat fall så kommer jag behålla tvåan.